Fan vad det ser ut. Här finns det att göra. Det är ingenting som funkar. Nej, inget funkar. Ingen koll. Nej, ingen koll alls. Så ni har inte gjort någonting med det här? Nej. Jag är oskyldig och det är jäkligt skönt att veta. Jag har ingenting att göra med att poolen är i så här dålig skick. Den var så när vi flyttade in. Vad är det här för något? Det ser ut som små iglar. Och jävlar, här ligger någon gammal påse också. Det här är en död växt. Tveksam på det här. Poolen håller ju till och med på att rasa in. Du har ju vattentrycket som trycker den väggen nu. Skulle vi ta ur vattnet, då kommer allt rasa. Förmodligen kommer alla de här buskarna och det dras med också ner. Säg så här, när jag såg poolen så har vi en vägg som håller på att rasa in. Skulle vi tömma poolen nu så kommer den fallera. Allt kommer rasa in, buskar, mur, vad vet jag. Det är så illa alltså? Ja. Vi kommer få rena det vattnet som ligger i alltså. Ja. Det var ju förväntat att det här skulle vara något av det äckligaste poolkillen någonsin har sett. Men jag skämdes. Och jag skämdes. Det ser inte trevligt ut, men vi kommer lösa det här. Ja, det första skedet är att börja hova upp allt på ytan. Jag har ju sett ett par dåliga pooler. Jag ska säga att den här ligger på topp 3 av riktigt risiga pooler. Men jag är orolig. Alltså, man säger att det går att fixa, alltså, men... Vi får se. Vi får se. Jag hade faktiskt räknat med att han bara... Det bästa hade nog varit att riva hela skiten. Det märks att de här killarna är ute här för. Ja, de jobbar ju på en poolfirma. Det vore jättekonstigt om de inte hade gjort det innan. Exakt så känner jag också. Rivar i den. Nu försöker jag bara lära upp Jocke och Jonna hur de ska kunna ta hand om poolen. Låter den sjunka till botten. Kommer han börja städa. Hur länge ska han städa per dag då? Den kör 2 timmars pass. Ja. Tills den säger att den är full. Då tar du upp den, spolar rent filtrerna, sätter i filtrerna och kör igen. Helvete, det här låter komplicerat alltså. Helvete. Jag tror inte intresset är på topp. Vem ska ha ansvaret? Jag litar inte på någon här, inte ens på mig själv. Det är det som är problemet. Nej, det bästa är om det kommer tillbaka inom snar framtid i alla fall. Det tror jag absolut. Innan det har gått åt helvete med något. Poolen kommer garanterat hinna bli klar till festen, så är det bara. Alltså, man ska alltid tänka, ingenting är omöjligt. Alla omöjligheter är möjligheter. Jag håller mina pooltummar på att vi kommer lyckas. Och jag får väl jobba natt och dag för att det ska lyckas. Och jag tror inte jag har något annat val. Så att ja, jag kommer lösa problemet. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.